Hallå allesammans och välkomna till en ny video på Fotbollssnack Idag ska vi prata om Allsvenskan, hur säsongen har varit lite grann med fokus på lite hur de har tagit poäng under säsongen och idag har jag Simon med mig men ja, jag är med och vi kan ju säga det det här är lite annorlunda format än vad vi har gjort tidigare det är lite, mer, lite mindre klippningar och sen kanske att vi, vi pratar lite mer, vi kan beskriva lite mer kanske liksom få lite mer djup Diskussion kring det hela Så låt, låt oss veta vad ni tänker om det liksom Så om ni gillar det så kan vi fortsätta göra liknande grejer Exakt, vi tänker att det är lite, lite poddstil på det fast kanske inte så jättelånga avsnitt Men lite längre än de vanliga videorna i alla fall Men då tänkte jag att vi kör igång direkt Om vi bara kör lite kort, hur tycker du säsongen har varit Simon i allsvenskan då? Ja, nej men alltså den, den har ju varit lite annorlunda. Eller väldigt annorlunda ju med alla förutsättningar som, som vi alla har koll på. Redan innan säsongen visste man ju att det skulle vara en speciell säsong. Och det tycker jag nu när det har spelats 27-28 omgångar, då tycker jag att man kan se det också. Ja, man, man märker det ju framförallt, tänker jag, på, på toppstriden som har varit helt annorlunda från fjol i fjol. Så var det ju ja, nästan fyra lag i alla fall som kunde vinna det på den näst sista omgången. I sista omgången var det fortfarande tre lag liksom som verkar hade chans på titeln. I år har det varit lite annorlunda. Malmö har nu säkrat eh, ligaguldet och eh, det har inte riktigt varit någon som har tagit upp kampen. Men det är fortfarande jämnt om Europaplatserna. Ja, och det är det som är lite roligt också. Malmö, de har ju redan säkrat guldet. Men om man jämför med förra året så har de ju tagit färre poäng liksom. Um, bara det är ganska liksom, tydligt tecken på att det är lite annorlunda förutsättningar i år. Precis, och vi har ju tittat lite på de senaste åren. Och I vanliga fall, om man tittar sett över de fem senaste säsongerna, så räcker Malmös poängsnitt som är på 2,07, alltså 2,07 poäng per omgång då till en andra plats Men förra året var det ju extremt tight i toppen och då hade ju AIK efter, efter 27 omgångar så låg på en fjärde plats då 2,07 i poängsnitt då också. Så att Malmö nu som redan har säkrat liksom flera omgångar innan det är slut hade liksom som, ja, kunnat ligga fyra förra året. Ja. Och det är, det är kul att du tar upp AIK också, för att de är så tydliga. Eller eh, ett sånt bra exempel på det också. Eh, de har ju 18 färre poäng i år, liksom eh, jämfört med förra säsongen vid den här tid, tidpunkten. Liksom. Eh, och vad kan det bero på? Då, liksom? eh, vi visste ju som sagt att det är en speciell säsong. Eh, men det är ändå typ ett ganska tydligt... Eh, liksom, vad ska man säga? Alltså, det är AIK, Djurgården, Hammarby. Det är ju ändå de stora publiklagen som inte presterar lika bra som förra året. Det är väl något gemensamt där i alla fall. Precis, och jag tycker man kan se det även i, i matcher som inte just de lagen, men även till exempel då Malmö och, eh, som också har mycket publik, eh, Göteborg och Norrköping och så vidare. Det är ju många som har ganska bra publik ändå i Allsvenskan. Men eh, att... Eh, man, jag tycker att man kan se att de tappar lite den här viljan att gå för det absolut sista. Alltså verkligen pusha sig, gå för, liksom verkligen få ut ja. allt. Att vi har sett mm. att det har varit extremt mycket oavgjorda matcher. Eller det har känts som det i alla fall. Jag tror att, eh, även om, eh, jag tror också att det stämmer och sett över de senaste säsongerna. Att liksom, att det, det är väldigt många matcher som har spelat lika. Det är, liksom, om man tittar på Elfsborg som ligger två så alltså har de eh, fler oavgjorda vunna. De har 13 oavgjorda, 11 vunna matcher. Eh, och, eh, Ja, det är ju ganska speciellt, det är inte vanligt att vi ser ett, ett lag som ligger tvåa som har så många oavgjorda matcher. Nej, men Elfsborg är också just, de är ju typ ett av få lag som, som har höjt sig från förra året. De har ju tio poäng bättre i år än vad de hade vid förra året vid det här tillfället. Så att de har ju kunnat dra nytta av det liksom. 46 poäng har de just nu. Förra året hade ju inte det räckt till en Europaplats, men just nu så ser det ju väldigt ljust ut för dem liksom. Guldet är ju kört. De var ju med i guldstiden länge, men de kommer ju med största sannolikhet knipa en Europaplats. Det är ju, liksom, det är ju jättebra jobbat av Elfsborg. Men också, det är ju en konsekvens av att de här storklubbarna, eller hur man nu ska beskriva det, lag med mer publik liksom inte kan prestera lika bra under de här förutsättningarna. Precis, och vi har sett många, det du säger med topplag, jag tycker att vi har sett många av de här toppmatcherna som har nästan varit lite krampaktiga jämfört med förra året. Där, speciellt ja. då förra året när det var så många av toppklubbarna som presterade extremt bra. Det var ju liksom verkligen en avhuggen allsvenska. Från ja. liksom sju upp. Topp sju-lagen var i en egen liga nästan. Men, och där var det ju heta känslor. Och... Ja, var, allting verkligen kom ut på plan och, och det såg man också i att liksom, det var verkligen lag som gick för det. Och, och det gjorde ju att det blev fler vinster i de här toppmötena. Det är ju många toppmöten i år som har slutat lika. Och jag tror att det är lite så att när man inte har publiken i ryggen, att man inte har någon som kräver verkligen allt från en. Så är det väl ja. kanske så att man känner men de här motståndarna ligger två eller tre liksom i ligan och då känner man att men det är kanske ganska okej okay att ta en, en poäng men om man hade haft liksom en mer eller mindre fullsatt arena så tror jag att många av de matcherna hade slutat med vinst till något av lagen. Mm, alltså det jag tänker på också, nu när vi ändå kommit till slutet av säsongen. Jag vet inte om du kommer ihåg det Alex, men alltså inför säsongen och även efter förra säsongen så var det ju snack om att nu har allsvenskan verkligen fått toppskift. Mm. Eh, eller hur säger man? Du förstår vad jag menar. liksom, yeah. De här lagen kommer att vara topplag. Eh, för allsvenskan har ju allt, det är alltid varit så. Det har alltid eh, varit en väldigt jämn liga med många lag som tar mycket poäng av varandra. Och det är ju därför det har varit en, ja men du vet ju själv, det har ju varit diskussion om hur man ska förändra ligan. Behöver man färre lag eller fler lag? För att liksom bli av med det här liksom jämna ligan eller få en tydligare topp och en tydligare Ja, nedre halva av ligan. Jag trodde inför säsongen liksom att, ja men nu kommer det väl vara så. Det kommer bli så att, ja men det är de här större klubbarna som, som drar in mer publik. Liksom Göteborg, Djurgården, AIK-Hammarby, ja, Stockholmslagen, Malmö liksom. Och kanske något till lag liksom som skulle dra ifrån liksom. Att den här ekonomiska utvecklingen skulle verkligen visa sig på plan också. Men alltså det har ju verkligen visat sig. Inte vara så i år. Vi har ju fortsatt en väldigt jämn liga. Det kan man ju också se på bottenlagen och hur många, hur många poäng de har tagit om man jämför med tidigare. Precis, så det, det är ju verkligen så att vi har ju inget sånt. Även om Helsingborg ligger sist med fem poäng upp till säker mark. Så är det ju ändå 22 poäng på 27 omgångar. Det är ganska högt jämfört med i vanliga fall. Snittet ligger ju bety betydligt lägre än det de senaste åren. Och vi har ju ingen riktig slag på oss i år. Vi har ju haft ibland, liksom jag tänker på Falkenberg för något år sedan. När De tog rekord för poäng och Brommapojken har ju varit i några år. Att, vi har inte riktigt haft det detta året. Och det kan vara bidraget till också att vi inte har eh, de här. Annars tar ju topplagen sex poäng mot dem. Och det, blir, det gör ju ändå rätt stor skillnad om de tappar kanske två eller tre poäng mot de här lägre lagen. Men det är ju liksom, inte bara unikt för allsvenskan. Eh. Kolla på Premier League exempelvis. Det är ju lite samma sak där. Ehm, väldigt jämn liga helt plötsligt. Många lag som är med i toppen. Inget ty tydlig liksom, tydligt mönster om man jämför med tidigare säsonger. Så att det är ganska tydligt att det här med coronasituationen, liksom, det är inte unikt för allsvenskan. Utan man ser det egentligen lite här och var. Ja, och det har gjort mig lite förvånad. För att jag tänkte, du, du nämnde det tidigare att vi har att man började säga att det utvecklas i toppskikt i allsvenskan och jag håller med om det att jag trodde också att det skulle bli tydligare år. Men speciellt också med tanke på att de stora lagen har ju, alltså de som har mer pengar, de har ju större trupper. De är ju mer, de borde ju vara mer anpassade för att spela tajtare spelschema som det har varit i år. Det är många gånger liksom varit två matcher i veckan, något som inte är speciellt vanligt i, i allsvenskan då. Och Ändå har vi sett att de här lagen som har betydligt mindre kassor, att de ändå har lyckats hantera det på ett bra sätt. Och det är någonting som jag är väldigt förvånad över. Ja, precis. Och inte bara det täta spelschemat, utan också med fem biten. Det var ju typ en av anledningarna till exempelvis. Nu är Premier League den enda ligan som inte har infört fem byten då. Men anledningen till att de inte gjorde det, det var ju för att toppklubbarna skulle få mycket jag menar för mycket liksom fördelar av det, att för att de har bättre trupper, större trupper. Men kollar vi på allsvenskan så ser man ju inget så här tydligt mönster i det heller. Det är ju bara Malmö FF som egentligen hållit samma nivå då. Elfsborg har ju förbättrat sig. Men resterande av ja, men de så kallade toppklubbarna om man kollar på de senare åren har ju presterat sämre. Ja, det är ju egentligen... Äh alla topplagen liksom. Det är bara häcken, liksom, som har gjort ett häcken och Malmö som har gjort ett någorlunda sämre år av de som låg liksom, eh, topp 7. Har tagit det är bara någon enstaka poäng färre. Eh, men annars är det ju liksom minus 17 för Djurgården, minus 10 för Norrköping, minus 16 för Hammarby, eh, minus 18 för AIK och också minus 18 för IFK Göteborg. Så att det Ja, det, det har varit en väldigt konstig säsong och jag tror att det har gjort att det här känns ännu konstigare. Eller kanske att man har tappat lite fokuset på att just att toppskiktet har brutits ner eller det har inte varit en toppskikt. Jag tror att den diskussionen inte har varit lika stor. Just på grund av att det är två lag som har stuckit ut i väldigt negativ bemärkelse. Och då är det IFK Göteborg och AIK. Att man har mer fokuserat på att de två liksom har gjort en väldigt dålig säsong. AIK har ju hämtat upp sig ganska bra nu. Ligger ju på en, på en plats. Men IFK Göteborg ligger ju fortfarande. Och med tre omgångar kvar har ju risk att åka ur fortfarande. Ja men Göteborg och AIK. Om man kollar på poängsnitt. Så är de, det ju de två lagen som just nu i alla fall har presterat sämst om man jämför med förra året. Eh, om man ser hur många poäng de ligger bakom, de gjorde vid, vid samma tillfälle då. Eh, Djurgården och Hammarby är ju ungefär, li, ja, tappar lika mycket poäng då. då. Men eh, AIK, det är bra att du nämner dem, för de låg ju verkligen ännu sämre till. Alltså de hade ju kunnat ligga på ännu mer minus om man jämför med förra året. De har ju verkligen eh, klättrat i tabellen, de har ju presterat väldigt bra på senare tid. Eh, och ändå ligger de sämst liksom um, Så att det, det är liksom väldigt annorlunda med jämfört med förra året så AIK är väl ändå typ det tydligaste exemplet tycker jag då på, på liksom hela situationen skulle jag säga Det har inte varit någon sån klubb som alltså, Om man tittar tillbaka tio år sedan så var det ju vanligt att det var något Förväntat topplag som hamnade i mitten eller i, i, i nedre halvan av tabellen Men det har inte varit så de senaste åren Nej, och egentligen alla nykomlingar har presterat ja. bra också du har ju i Sirius, eller Sirius var ju ingen nykomling, men de var ju helt, helt uträknade ja. inför säsongen. De har presterat väldigt bra. Östersund var väl egentligen uträknade också, de har ju presterat bra. Men ja, Mjällby liksom, de ligger ju sjua för tillfället. De kanske kan dra nytta av det också, att det är inte samma press liksom. Att åka kanske till Göteborg liksom och spela bortamatch mot dem. Utan det, är liksom, det blir lättare kanske. för Jag tror också det handlar om, lite om mentalitet. Att kanske, det liksom, omedvetet så blir det lättare att åka dit, det liksom, nu är det bara 11 mot 11. I och för sig, det är alltid det, men alltså, publiken spelar ju in och det blir oerhört tydligt om man kollar på tabellen. Liksom bara för att summera då. då eh, man kan väl säga att eh, det blev en annorlunda säsong, nu är det inte helt slut. Men vi kan ju redan dra de slutsatserna nu, att det blev lite annorlunda i alla fall om man jämför med förra året. Och de här parametrarna vi varit inne på, liksom, det var lite det man förutspådde på förhand också. Med publik, hur skulle det bli? Skulle det bli så att det skulle bli en jämnare tabell? Ja, det blev en jämnare tabell. Eh, framförallt också att klubbarna som kanske inte drar in lika mycket publik har ja, dragit nytta av det här liksom. Och tagit mer poäng av eh, ja, men klubbarna som hållit sig där uppe i tabellen. Eh, och samtidigt som de här ja, men, större klubbarna har underpresterat. Det finns ju få undantag, exempelvis Malmö som håller sig på samma nivå. Som de gjort tidigare kan man ju säga. Och då ska man komma ihåg att Malmö, det jag tycker jag är värt att nämna också, de har ju haft ett generationsbyte. Liksom. Det har ju varit en ny trupp, många nya spelare, ny tränare. Och de har ändå kunnat hålla sig på samma nivå och det tycker jag, det ska man också ge kred för. Och det, det tror jag handlar mycket om mentalitet, liksom. Malmö har inte vikt sig för de här omständigheterna. De har också haft en väldigt bred trupp och de är väl en av få lag som verkligen har kunnat dra nytta av det skulle jag också vilja säga. Annars kan ja, man kan säga, det är väl Elfsborg som har presterat bättre och de har ju, kommer ju troligtvis ta en Europaplats på grund av det här. Men också det att det är väldigt jämnt i botten också. Det är väldigt oklart vilka, vilka lag som kommer hålla sig kvar. Liksom. Det är väl typ det jag tar med mig av den här säsongen. Vad, vad tänker du på Alex? Nej, jag håller med. Med väldigt mycket om det du säger. Det är, det är vissa lag som har förvaltat den situationen, den jobbiga situationen som vi är just nu och liksom gjort det bästa av det. Medan andra lag har en hel del att lära sig för att nästa sång lärde jag i alla fall under, under en del av säsongen vara likadant, ingen publik och eventuellt ett tajt spelschema om man skjuter fram allsvenskan längre fram. Ja, just det. Ja, men det är värt att nämna också. Den här, den här situationen det kommer ju troligtvis vara likadan en del framåt också. Nästa år kommer det säkert vara precis som denna, liksom. ungefär samma förutsättningar. Och Då kommer klubbarna kanske må ännu sämre ekonomiskt sett. Och Det blir intressant att se hur klubbarna tacklar det här. Liksom. Hur de förbereder sig för säsongen, hur trupperna kommer att se ut när säsongen startar. Jag tror att många trupper kommer att se helt annorlunda ut, faktiskt. Så det, blir, det kommer bli intressant att följa hur det blir nästa år, kan man säga redan nu. Och om, om en klubb lyckas knipa en Europaplats i år, liksom vi vet att det ger mycket ekonomiskt. Um, bara det, att liksom, kunna bygga vidare på det. Vi kan se liksom en tabell inom de närmsta fem åren som kommer se helt annorlunda ut än vad vi trodde oss. Det kanske kommer vara, ja, men Malmö tror jag håller sig i toppen, men sen är jag faktiskt väldigt osäker på vilka lag som kommer lyckas utmana Malmö och hålla sig i toppen under den här närmsta, med närmsta framtiden, närmsta säsongerna liksom. Så det är mycket intressant att se. Mycket som kommer vara annorlunda än vad det egentligen skulle vara på grund av alla de här yttre omständigheterna skulle jag säga. Ja, och det var allt vi hade att komma med den här dagen. Kommentera jättegärna vad ni tänker om detta vi har diskuterat i videon och även vad ni tycker om formatet. Detta är något vi tänker att vi kan göra lite då och då. Vi har inget så fast schema, men om ni tycker om det så kommer vi göra det oftare såklart. Men glöm inte då att gilla videon och prenumerera på kanalen och sätta på notifikationer så ses vi i en ny video snart igen. Hej då! Hej då.